Hej allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video på min kanal. Okej, först och främst mitt hår. Wow, alltså jag älskar det. Jag känner mig typ som en unicorn eller typ en My Little Pony eller något. Och jag har självklart filmat hela hårförvandlingen och ni kommer få se det i en vlogg senare. Jag tänkte egentligen få upp en vlogg den här veckan, men av olika anledningar så har det inte blivit av. Men det kommer, jag lovar. Dagens video däremot är en try on haul som är i samarbete med Mad Lady, som precis har släppt en hel del nyheter på hemsidan från märken som bland annat Champion och LS och såna här, ja, men typ lite så old school märken som jag älskar. Och självklart så är även en rabattkod till er som ger 15% rabatt på övriga sortimentet. Och rabattkoden är Isabel15 och den gäller fram till torsdag den 22/2. Så om ni är shoppingsugna så är det nu ni ska passa på. Och som vanligt så har jag massvis av snygga kläder att visa upp för er idag. Och eftersom det precis var Alla hjärtans dag så är det nästan lite så här Alla hjärtans dag-tema på de här plaggen skulle jag säga. Det är väldigt mycket så här sexiga spetsbodys och så här fina och snygga klänningar och sånt där. Och det här vill ni inte missa, så sitt kvar så får ni se. Och vi kan väl starta med en klänning. Och alltså den här klänningen är så fin. Alltså den satt så himla fin på. Det är väldigt svårt att visa så här hur den ser ut. Men den är så här snörning i ryggen. Den var ganska lång och alltså den satt som en smäck. Och jag kände mig typ så här fin och liksom elegant typ när jag hade den på mig. Alltså jag tänker typ så här, typ när man ska ut och käka någon fin middag eller så där ska den passa perfekt alltså. Men det är alldeles svårt att visa så här hur den ser ut, så jag tycker vi klipper över direkt till bilden när jag har den på mig. Och sen så har vi en body här, en svart body typ så här. Ja, det är som spets och sen är det också så här som fishnet hål här, eller vad man ska säga. Skitsnyggt var det. Och sen är det så här genomskinlig här vid brösten, så om man inte ska vara sexy för sin pojkvän till exempel eller så där, så kanske man vill ha typ nipple covers under eller någonting sånt där. Och ja, självklart är ju bodyn jag på mig nu också från Mad Lady. Och alltså jag är besatt av den här färgen, typ såhär neongrönt. Så jäkla snyggt. Och jag känner mig verkligen som en såhär färgklick nu. Typ regnbågsfärger i håret, knallgrön topp. Mer färg åt folket helt enkelt. Och just den här modellen på Mad Lady spetsbodyn har jag typ i alla färger som finns snart tror jag. Jag har lyckats samla på mig några stycken, men alltså de är ju så jäkla snygga och ja. De sitter så himla snyggt och de passar till så många olika tillfällen. Och som sagt, vill man inte vara så avklädd så kan man ju liksom matcha med typ en t-shirt under eller en vit polotröja eller vad som helst. Och så har vi ännu en body här då, fast inte en spetsbody den här gången, utan den här är mer så här i, jag vet inte vad materialet heter, silke. Det är så här glansigt material i alla fall. Och så hade den så himla fin så här urringning här, att det liksom hänger, att det är lite så här slappt typ, eller vad man ska säga. Satt jättefint och ja, färgen är ju hur snygg som helst, också lite så här bronsfärg typ. Okej, den här klänningen är jag förälskad i. Hade jag inte varit singel på Alla hjärtans dag, första Alla hjärtans dag som jag är singel på typ 4 år. Men jag hade ju såklart min lilla Cosmos, han var min valentine och vi hade det jättemysigt ändå. Men hade jag haft en dejt eller en pojkvän eller någonting och vi kanske skulle ut och käka middag till exempel, så hade det här varit klänningen jag hade haft på mig. Wow!
Alltså den här är så jäkla snygg. Och alltså jag älskar att det liksom är öppet här. Och att det är så här fickor på sidorna typ. Och så är det en så här dragkedja här bak. Och ja, även den här satt ju som en smäck på. Och det kan typ inte bli så mycket mer allhjärtans dag än det här liksom. Och här har vi ännu en spetsbody och det är faktiskt exakt samma modell som den här fast i en annan färg. Den här är röd som ni kanske ser. Och den hade jag faktiskt på mig på Alertans dag, men ja, det var ju mest för att ta en fin Alertans dagbild till min Instagram. Och så just de här spetsbodysarna från Mad Lady älskar jag och de finns liksom i alla möjliga färger. Och just att de sitter så himla snyggt och bekvämt också, för att jag har haft lite så här svårt för bodysar förut så att de typ så här sitter typ inte bekvämt i rumpan eller att de sitter konstigt eller att de skär in eller skaver. Nej, jag skulle nog vilja påstå att det här är de perfekta spetsbodysarna faktiskt. Och då har vi faktiskt kommit till sista plagget, eller plaggen, för det är faktiskt ett two-piece set här och ni vet ju att jag är ett stort fan av two-piece set. Och det är ett stickat set med en kroppad kofta så här och byxor till. Och det här är typ så här cykelbyxor modell nästan och så är de så här höga midjan. Och de här var både så här supermysiga och jättesnygga på. Och jag känner att det här kommer bli ännu ett så här mjukis set som jag kommer typ bo i här hemma och gå runt i varje dag. Och det var faktiskt alla plaggen som jag då visade upp för den här gången. Och glöm inte att rabattkoden ISABELL15 ger er 15% hos Mad Lady på bland annat alla plaggen som jag visat upp idag. Så in och shoppa loss nu så får ni ha det jättebra tills nästa gång vi ses. Hej då, puss puss!